Hej, vi ska berätta om andra världskriget och förintelsen och Sveriges del i det hela. Here we go! Andra världskriget. År av fruktan och förödelse. Omkring 55-60 miljoner människor omkom under andra världskriget. Dessa var inte enbart soldater, utan även många civila. En stor andel förföljdes på grund av sina politiska åsikter eller sin ras, såsom judar, romer, homosexuella, asociala, vapenvägare och religiösa ledare. Även i Sovjetunionen dödades miljontals människor. Många civila dog i bombningarna i de stora städerna Köln, Hamburg, Warszawa, Dresden och London. Men även utav belägringen av Leningrad, uthungringen av Charkiv, sänkningen av flyktingfartyg, vinterkylan, strafflägen i Sovjetunionen och tvångsutdrivningen av folk efter kriget. Andra världskriget utbröt i stort sett av Hitler, som då var Tysklands ledare, ville hämnas på Versaillesfreden som nåddes under första världskriget. Andra världskriget började 1 september 1939 då Tyskland anföll Polen. Två dagar efter att Tyskland attackerade Polen förklarade Storbritannien och Frankrike krig mot Tyskland. På den tiden så samarbetade man med varandra i länderna i pakter. När Polen då blev attackerat av Tyskland så förklarade då denna pakt krig mot Tyskland. Sedan anslöts även Ryssland och USA i denna pakt. I väst, i Europa, i Asien och i USA. Allt detta på grund av att Tyskland ville ha makt och erövra världen. Och mitt i allt detta startade även förintelsen. Förintelsen är nazisternas försök att utrota de europeiska judarna under andra världskriget. Det gjorde de först genom att urskilja dem, vilket var genom att tvinga dem sig på Davids stjärnor och på alla deras ytterplagg. Sen började de ha rasbiologi i skolorna, vilket väckte mycket oro och fruktan bland det judiska folket. Sedan fick de inte heller lov att driva eller äga egna företag. Trakasserierna växte i Tyskland och blev ännu vanligare bland den civila befolkningen, vilket till stor del var på grund av antisemitiska ledaren Adolf Hitler. Antisemitism var vanligt i Tyskland, och detta resulterade i att judarna började tillfångatas och bli instängda i getton. Getton var ett inhägnat område som kunde vara upp till en kvadratkilometer stort. Där inne kunde de pressa ihop upp till 500 000 judar. Där härjade det många sjukdomar och det var alltid brist på mat. Så om du inte dog utan någon sjukdom eller en pest så dog du utan svält. Judarna har alltid varit tvungna att leva under de värsta förhållanden under världskriget. Härifrån deporterades tiotusentals judar till koncentrationslägren. Dit skickades de för att arbeta ihjäl sig. Om du inte var duglig arbetskraft, såsom gamla, gravida kvinnor eller barn, så var du ihjälgasad i duschkammaren. Adolf Hitler var en av världens viktigaste män. Han föddes den 20 april 1889 i nuvarande Österrike och tog livet av sig själv den 30 april 1945 i Tyskland. 1933 utnämndes Hitler till Tysklands ledare och omvandlade Tyskland till en totalitär diktatur. Hitler var den som var orsaken till att andra världskriget bröt ut. Som diktator av Tyskland införde han raslagar och han såg sedan till att ett organiserat folkmord genomfördes på miljontals judar och romer och även massavrättningar av homosexuella, utryckningsstörda och politiska motståndare. Hitlers ambition var att grunda tusenårigt rike, likt det romerska riket, och han ville att världen endast skulle bestå av arier. En man som Hitler såg upp till var Napoleon och hans sätt att erövra. Han var även grundare av nazistpartiet. Sveriges roll under andra världskriget var att hålla sig så neutrala som möjligt. Då gällde det att vara ensam med båda parterna. Sverige försörjde Tyskland med järnmalm samtidigt som de sålde kullager och luftvärnskanoner till Storbritannien. När kriget bröt ut så lugnade dåvarande statsminister Per Albin Hansson folket genom att säga: "Vår beredskap är god." Vissa skulle säga att svenskarna inte var påverkade överhuvudtaget, men jag tror att ingen undgick detta krig oberörd. Sverige fick återupprepande gånger bli väldigt påfrestade på grund av att det beslutat sig för att hålla sig neutrala. Första gången sägs ha varit när Sovjetunionen gjorde ett försök med att inta Finland, men Sverige försörjde dem med vapen och ammunition och lät 8000 svenska soldater försvara Finland. Regeringen lyckades med detta, men de var tvungna att ha en eftergiftspolitik för att inte riskera att bli ockuperade så som Norge och Danmark blivit. Tvingades vid flera tillfällen efter tyska krav. På 40-talet transporterades både obeväpnade soldater och tyst material över svenska järnvägar och svensk vatten. Detta arrangemang kallas för permittenttrafiken. År 1941 beprövades verkligen Sveriges neutralitet, då Tyskland krävde att få transportera 18 000 fullt utrustningsmän när det skulle anfalla Sovjetunionen. Regeringen gick dessut med på detta, men det sägs att det inte var eniga. Denna händelse benämns ofta som midsommarkrisen.
då den ägde rum i juni år 1941. Sveriges politik under andra världskriget var att hålla landet utanför kriget. Därför förklarade regeringen att Sverige förde sig neutralt till de krigförande staterna. När kriget började 1 september 1939 var det osäkert vad som skulle hända med Sverige. Även om 20 länder i Europa deklarerade sin neutralitet vid krigets början klarade bara 7 av dessa att upprätthålla denna neutralitet under hela kriget och Sverige vetade 7. Sveriges lokala befolkning var inte jättepåverkad utav omvärlden. Överklassen valde att flytta ut sina herrskap till Dalarö, Ute och Blidö. Arbetarbarnen i städerna samlades i de nylagda lekparkerna där lektanterna lämnade ut styltor från bodarna eller vid de kommunala plastdammarna där de lekte med segelbåtar. Andra skickades ut till landet till sommarkolonier medan äldre barn fick arbeta som springpojkar eller springflickor. Periodvis rådde det även matbrist i landet och familjerna var tilldelade ransoneringskort. Då var fet mat som smör eller majonnäs alla svenskars förhandsval. 1946 introducerades gratis skolmat för Sverige, vilket vi är kvar än idag. Samma år lanserades även Findus och vi kunde numera köpa frysmat. Modet och klädvalen präglades mycket utav krig, då kvinnor bad uniformsliknande dräkter med snäv kjol och axelband. Männen oftast bar väst med rutiga sleepovers och äkta knäcka byxor, vilket var pösiga byxor som slutade ner från knäna. 30-talets underhållning handlade om att roa folket och präglar även 40-talets av satir och ifrågasättande. På bio ironiserar Charlie Chaplin över Hitler i Diktatorn år 1940. Radioapparat är något som fanns i nästan alla svenska hem. Då lyssnade svensken i genomsnitt 3 timmar per dag. I en otrygg omvärld blir radions uppgift, förutom krigsrapportering, att skapa gemenskap, trygghet och underhållning. Inom musikvärlden var dessa 3 låtar det som spelades i varje hem. Min soldat av Ulla Billqvist, Kalle Schewens vals med Evert Taube och In the Mood med Glenn Miller. Det gör detsamma för han är min soldat någonstans i Sverige. Vi kommunicerade numera genom fasta telefoner, vykort och brev. Nu börjar även postorderfirmorna att grundas. Kriget slutade år 1945 då de allierade länderna överfann Tyskland och Tyskland föll. De största förlorarna i kriget var Japan och Tyskland. Det var först när kriget i Tyskland tog slut som de allierade länderna upptäckte alla koncentrationsläger där miljontals människor blev mördade, och det var då de egentligen förstod vad det var Hitler höll på med. Hitler tog livet av sig själv och sin fru Eva Braun när de förstod att Tyskland föll. Deras kroppar fanns annat. Efter första världskriget så hade Tyskland en stor skuld att betala till de allierade länderna. Det straffet satt kvar den tyska befolkningen och gjorde att de lättare lyttnade till Hitlers politik. Kanske var det även det som gjorde andra världskriget startade från början. Och för att inte göra om samma misstag nu till andra världskriget så behövde Tyskland nu inte betala någon böter. Man ville inte ha tredje världskrig. Och det är därför till exempel FN har bildats idag. Men det är en helt annan historia. När man tvingar dem se på Davids stjärnor på deras ytterkläder. Och krig startade överallt i världen. Allt ni fan. De pressade ihop upp till 500 000 judar. Där inne här kan du... Det var någonting som Tyskland och Hitler inte tyckte om. Och det straffet satt kvar i... Samlingsgeringen tvingades vid ett flertal tillfällen ge efter för tyska krav. Du får göra sådär vit. Ja, slapp. Okej, ja. Fortsätter du filma? Nej. Ett. Vänta, okej, gör det. Nej. Likhet. Men hallå. Tänker du av? Det straffet satt kvar i den tyska befolkningen. Och det gjorde... Under tiden då kriget pågick styrdes här utav en samlingsregering. Den bestod av alla de svenska partierna förutom det kommunistiska.